där är fyra bortkastade euro ska jag säga direkt. Välkommen till en ny Cypern-video och idag tänkte vi försöka röra oss ner till havet. Det blåser en hel del i Cypern idag, men vi tänkte ändå försöka gå ner till havet, bada lite, sen kanske hyra en bil, jag vet inte. Pappa ska i alla fall på poolparty idag. Ja, jag ska gärna. You wish, grabben, you wish. Ska vi ha några sandleksaker till Maja? Ja. Vilka ska vi ta då? Titta här, den här. Så lägger man sin mobil här. Ja. Och så kan du filma under vattnet. Ja, vad coolt. Ja, den kan du köpa. Men jag vill också. Du, kan, du har ju inte ens mobil med dig. Du kan köpa fotbollen. Ursäkta. Ursäkta? Till taxi, eller? Let's go! Fringa! Ska du äppel, eller? Ja. Ingen godis nu. Du har snart inga tänder kvar i munnen. Jag var inte god den klubban du köpte igår. Nej. Kom nu, Maja. Jag älskar sån här. Vad sa du att du gjorde? Jag älskar dem. Ja, jag älskar också dem, fast på lördagar. Jag tar den. I havet. Jag ska ta den i havet. Jag ska betala den. Det tycker du att hon behöver, va? Ja. Thank you. Jag svettar om fötterna. Svettas du om fötterna? Ja, för den där. Ja, nej, men ta på dig skorna. Eller ta fram. Okej, vi är framme vid havet, men vi vill försöka hitta en annan plats där det är så här lite mer sand liksom. Lite mer sandstrand. Det här ser, det ser ut som att vara väldigt mycket liksom stenar och berg här. Men annars ser det jättefint ut. Gott vatten. Milo, ja? Det här var ju riktigt fint hav. Ja. Vad tycker du? Bra. Inte direkt rent. Det är så jättefint. Det är svarta. Ödla. Cool. Ska du ta med den hem eller? Ja. Okej, vi är tillbaka på hotellet. Havet där nere var inte alls nice. Så vi tänker att någon dag under veckan ska vi försöka ta en taxi bort till Nissi Beach eller vad det hette. Och kolla in det havet. Men nu så är vi tillbaka på poolen igen. Okej, vi ska testa nu och lägga i min mobil i den här. Jag tror inte det är på plats. Okej. Okay. Jag tror vi har fått den på plats. Bom. Vi får helt enkelt se ifall det funkar. Är du med, Minis? Här. Vi kommer till vatten. Funkar det? Ja. Okej, dyk under och kolla och filma då. Okej, vill jag filma dig? Okay? Vänta, Minis. Filma dig själv när du dyker under. Okej, filma Milo under vattnet då. Gick ni filma han? Funkade det? Ja. Det blir bra. Ja, kanske. Men vi ska testa igen, okej? Okay? Okej. Okay. Okej, som jag sa i min förra video så är det ju väldigt mycket event här nere med Nordic Evasion. Och jag träffade två grabbar på flyget, assköna grabbar, Emil och Melvin tror jag de hette.
Och de ska iväg på sånt här event. Så jag tänkte, varför inte följa med? Haka på, ta tempen i Ayia Napa och se vad fan det är som händer när folk festar här nere. Där har vi boysen! Hallå boys! Läget? Allt bra? Tjena mannen. Ja, vad fan ligger det här stället nu då? Va? Vad ligger det här stället nu då? Jag vet inte, då är det. Hej grabbar! Vad är poolpartiet? Är det där uppe? Jag är lite nojig att gå ut för de här grabbarna, alltså de är ju helt startklara alltså. Ja, vi får hinka in några nu snabbt som fan. Ja, ska ni också på poolparty? Ja, vi ska. Helvete! Det är det maxat idag eller? Det kör vi på. Ja, det är gött. Ja, det ska bli spännande det här. Spängare. Det är bara dit, stänga det party direkt. Tagga till nu Emil! Melvin är redan klar. Ja, jag tänker, ni har ju fått hänga med på typ familjevloggar och sånt. Nu ska vi se en helt annan sida av Ayia Napa. Det är jävla att det är nu är det shutdown! Följa med oss idag på vloggen. Kommer ju allt möjligt, tok. Och ni ska följa med oss överallt, hela tiden, här. Är det så? Är det så? Alltså, oh my god, vi måste ta bild, Jag älskar dina videosklipp. Alltså, jag älskar dem. Du är med i vloggen. Nej, alltså jag vet inte på, ska man vara med? Ja! Du är med i vloggen! Så, ja! Nappa 2023! Let's go! Let's go! Det som händer i Nappa stannar i Nappa. Jäger och skitar hela vägen. Det är Nappa där. What's your name and where did you come from? Mikey. Mikey, where are you from? Sweden. Mikey from Sweden, my friends! You are the baddest man at the pool party today. Congratulations, you win absolutely nothing. Catch it up, catch it up. DJ, hold on. Reel it up. Whoa. Now, I'm not the judge, guys and girls. Is it contestant number one? Yeah. Oh, that is bad. Congratulations, you are the winner! You are the baddest bitch at the pool party today again. You win absolutely nothing. We got more music, we got more prizes. So let's get back to it. Okej, okay, vi ska till er skjuta på någon i vatten här nu. Let's go, let's go! Okej, boys. Vad tycker vi om poolparty? Det var det var inte riktigt vår stil känner jag. Men om man gillar att festa hårt och dansa så var det skitbra.
Ja, men samma för mig. Jag är ju lite äldre och jag är här med familjen. Men det här är ju... Alltså det här är ju svinnice för typ studenter och sådär. Det blev bättre. I början var det... Men det, kom igång. Det är spriten som gör det. Man behövde lite bättre vätskenivå. Ja. För direkt när de börjar rulla in. Ja. Då du får ligga en sån grog-counter här uppe i videon. 10-12 stycken counter. Men jag tycker lätt att de som åker med Nordic Invasion borde gå in och spana in det. Det var ändå nice här. Om man är ungdom. Nej, det är faktiskt värt. Ja. Ja. Jag vet, dra en rapplåt. Kör du där slag? You, baby. Kan du köra där slag? Vad ska vi köra då? Kan du köra där slag? Ja. Vi skapar skall, kom. Klart, vis är svart. Team upp mot dem, du vinner hela ligan till attack. Ja, jag vill höra tryck nu. Jag vill höra tryck nu. Okej, nu är vi på väg till Tivolit här i Ayia Napa. Ska det bli kul? Ja! Är du taggad, Maja? Ja! Kommer du åka den där bollen som flyger rätt upp i luften? Nej! Emilio kommer göra det. Nej. Hallå! Hallå! Is it open? Yes, of course! Nice! Vi har en utmaning, studentutmaning. Okay. Vi måste ta en bild med en kändis. Eller kan vi ta en bild med dig? Ja, ta en bild. Är jag med i vloggen nu? Ja. Så. Okej. Okay. Vem ska ta bilden? Kan du dansa, Maja? Har du pengar? Jag har inga pengar. Kolla vad vi fick. Det är jättekul. Är ni nervösa eller? Den här kommer snurra mycket. Jag är jätterädd. Wow. Den här kommer snurra as mycket. Jag tror Emilio har panik redan, han är huvudrädd. Nu kommer den. Den kommer zigzacka nu, Maja. Nej, men gud. Men det är lite höga höjder, för det är det de är rädda för. Emilio skriker mer än mig! Jag fick jättemycket vaken. Jag var nästan rädd på att börja gråta. Var det läskigt? Det var som Nisse Börsbanan. Fast värre. Var det läskigt, eller? Så jag slög nästan av. Maja, ska vi åka den tillsammans? Vi sätter oss längst fram, Maja. Kom. Maja, du får sitta med pappa. Ska det bli kul? Nu ska Maja åka den. Våran är inte på! Åh, nu åker den. Den är inte på, Emil. Upp med händerna i luften, Maja. Gör det, Maja. Jag vågar. Åh, Maja. Är du beredda? Emilio! Zoe! Är det en pedal, Emilio? Kan ni snurra igen? Snurra, Maja! Jag håller i dig. Snurra. Du kommer hoppa skithögt nu, Emilio. Can he start jump or he wait for her? I have to pull the ropes. Emilio, vi måste få vänta tills han ska dra upp reporna i luften. Nej. Han kommer dra upp repen så att de blir spända så när ni hoppas flyger ni lite högre liksom. Jag vill inte vara i luften. Så. Jätteläskigt. Jag når inte. Jump. Hoppa. Det kommer jag hoppar ingenting och jag kommer inte komma.
Hoppa för fan! Nej, du får ju hoppa, Milo! Kolla med dina! Du är still som en pinne! Så ja, Minis! Ingenting kan hända! Åh, Minis! Hoppa högt! Hoppa högt, Minis! Kring på sönder! Nej! Vad gör du för något? Jag vet inte. Hoppa högt! Det där är 4 bortkastade djur, ska jag säga direkt. Alltså, du är stel som en pinne. Hoppa högt. Ja, hoppa så högt du bara kan. Nice. You're springing up. Yes. Thank you. Hela Emilia flyger. Så ja. Nu. Nu händer det grejer där. Hoppa nu då. Kom igen nu, Milo. Hoppa nu! Jag kan inte hoppa! Jag kan inte hoppa! Asså, vad är det här? Ranja, kolla bara! Vem är det här? Vem är detta? Vänta! Ja! Det där är fake! Det där är fake! Det där var fake! Man kan aldrig få upp en mål där, det där är fake! Du såg vilket fint grepp du hade! Den där maskinen var lätt fake. Det var sånt fint grepp på den bollen och ändå orkade inte dra upp bollen. Är ni i Napa? Gör inte den. Bra, Maja! Jo! Kör på Milo, Maja! Kör på Milo! Krocka han! Kör efter Milo, krocka på han! Krocka Milo! Krocka på Milo! Oj! Oj, oj. Thanks, thanks. Wow. Nu var det slut. Han kinder och åker bak till den här. Har du någon taktik nu då? Oh! Okej, nu är det press. Nu är det press. Nu är det press. Sätter du denna blir du nervös. Sorry. Aj, synd. Ja, du kan vinna ett tröstpris till Maja i alla fall. Ett tröstpris till Maja. Åh, det var så nära. Det var nära, men inte tillräckligt nära. Nu får vi gå tillbaka. Eller hur? Vi ses i nästa video. Bye bye.